Den här filmen handlade om ett projekt som vi har inom SUF-kunskapscenter där vi använder oss av simulatordockor för att kunna hjälpa personer med utvecklingsstörning att få se hur det är att kunna vara förälder. Vad det innebär rent praktiskt och handfast. Vad heter ni? Ja, jag heter Trin. Och jag heter Jenny. Hur gamla är ni? Jag är 21. Jag är 18. Och ni går sista året, är det så på? Nej, jag går andra året. Jag har tagit studenten men jag läste det om ett år till. Just det. Ja. Och nu har Rosemarie dockan med i klassrummet. Vad tycker ni om det då? Ja, det går. Alltså jag gillar inte att hålla på med dockor så jättemycket, men jag gör det ändå bara för att lära mig i alla fall. Men det funkar väl. Det är kul när man får lära sig. Ja, vad tycker du då? Jag tycker det är nyttigt och bra att lära sig om barn. Om man skulle få bli på smällen så vet man någonting sen som händer. Och att bli på smällen eller bli gravid, vad tänker ni kring det då? Ja, man kan ju inte. Man måste tänka på vad man ska äta och sånt. Man kan inte äta vad som helst och inte dricka vad som helst och sånt. Det är mycket man behöver tänka på då. Just det. Brukar ni prata om det här i skolan? Ja, vi har pratat om det och läst om det och så. Vad man inte får göra och vad man måste tänka på. Barnens säkerhet och allt sånt där. Just det. Att bli mamma någon gång, är det någonting som ni tänker på? Ja, jag i alla fall. Ja, inte så jättemycket, men det kan ju hända sen när man blir äldre. Man vet ju aldrig. Men jag vill bli mamma, men jag vet inte när. Men jag vill bara kunna ta hand om en unge. Så ingen tar ifrån mitt barn. Just det. Det är någonting som du tänker på? Du sa att det väckte många känslor. Ja. Jag tänker det säkert väcker många känslor, inte bara här i klassrummet, men runt omkring. Föräldrar och andra lärare och så. Vad har du fått för reaktioner? Väldigt, väldigt blandat. Från föräldrar, oerhört positivt. Oerhört positivt. Att eleverna får en möjlighet att träna. Att se, är barn någonting för mig? För vi lägger ju inte en värdering i ifall de skaffar barn eller inte. Det är ju inte det vi som skola ska göra. Men de ska vara medvetna om vad det innebär att ta hand om ett barn. Har man svårt för ljud till exempel, så barn gråter. Så att föräldrarna får väldigt mycket positivt från. Sen så eleverna själva så är det ju väldigt beroende på vad de kommer med för inställning. Och ofta växlar det under tidens gång. Nej, jag orkar inte mer. Nej, inte dockan. Inte idag. Riktigt negativt, nästan lite aggressivt. Nej, jag orkar bara inte. Till att, jag vill lära mig det här.
Och ofta med tidens gång så ser fler och fler elever blir positivare på det viset att man ser hur mycket man kan lära sig av att med. Samtliga elever pratar om ett föräldraskap på ett helt annat sätt. Och som sagt var, snarare är det så att flera är mer tveksamma till det då, för att de överhuvudtaget vill bli föräldrar. Sen så möter man ju också den andra sidan. Att dels väcker inte den björn som sover, men också är det här verkligen skolans roll. Ska vi verkligen arbeta på det här sättet? Vår roll som pedagoger. Ska ingå i... Precis, ska föräldraskapet ingå i det. Men så sagt, jag brukar också bemöta det att det här arbetet med dockan handlar ju också om att nå Skolverkets utsatta mål. Om en medvetenhet om det egna agerandet, om en kunskap om barns behov av omvårdnad. Så du jobbar i linje av Skolverkets... Helt och hållet. Det är ju mitt uppdrag som lärare är ju att hjälpa eleverna att nå Skolverkets utsatta mål. Men det är ju också att hjälpa våra elever att få ett bra liv efter skolan. Ett rikt liv efter skolan. Men självklart är ju Skolverkets mål, det är ju A och O för oss som jobbar inom skolan. Man har möjlighet att låna hem de här simulator. Man kan programmera in dem på en 5 dagars period. Att ni tar hem kanske Pia och Kim på torsdagen och så bor de hemma med er en 5 dagar. Vad tror ni om det? Ja, Det skulle väl vara helt okej att lära sig. ja, lära sig att göra hemma också. Det är lite ovant att börja, men man kommer väl in i det så fort. Ja. Ja, det här att ständigt behöver ta hand om någon annan och vänta med sina egna behov. Det kanske blir lite annorlunda. Vad mer kommer att bli annorlunda? Jag har en liten unge där hemma som skriker. Ja, man kanske måste bara vara vaken mer och så för att kolla om när, höra på barnet eller vad den vill, och så kan man till exempel ligga och sova. Om det börjar skrika mitt i natten måste man ju upp och ta hand om det och kolla vad det vill. Just det. Och det är typ en docka är ingenting mot vad det blir sen. Mot det riktigt. Pratade förra veckan om barnkunskapen och barn och vad ni känner att ni har lärt er och sådär. Så sa du någonting om barn. Att de inte bara var söta. Kommer du ihåg? Du sa det att du hade lärt att barn var inte bara gulliga och söta. Bebisar kan vara jobbiga också. Och sen att de växer upp till att bli trotsiga tonåringar. Också en bit. De växer upp hela vägen och blir vuxna. Nu har ni sett en film på Rosmarie, en särgymnasieskollärare och 2 av sina elever. Och ni har fått se hur de arbetar och på vilket sätt man kan närma sig en otroligt laddad och invecklad och känslig fråga kring föräldraskap.